Så, hej och välkomna till ett informationsvideo och det här är ganska tråkig information. Så, jag har inte lagt upp videos per månad så morfar dog tyvärr den 24 februari. Så, han dog 10:55 på kvällen så. Det är därför jag har varit lite borta, men jag har nu lyckats och klämt ihop en forming video. Det är för mig att det var en timelapse eller något sånt, men vi får se vad det blir, men ja, det kan hända att det blir en timelapse, för jag babblar rätt så mycket, men ja, jag är ju som jag är nu så. Ja, jag njuter av den här forming videon så ska jag återhämta mig mer och så. Kommer jag göra mera videos sen i framtiden så. Ja, ni vet om det i alla fall. Så, hej och välkomna till ett annat avsnitt utav Farming Simulator 19. Ni sa ju sist i föregående avsnitt att jag skulle göra majsa med kar, men jag tänkte att jag har ingen lust att köra majsa med kar så. Jag tänkte att jag skulle ta och göra en timelap idag så. Sist jag gjorde off, eller sista videon, så skördade jag 29 och 24 så. Och jag sålde ju, eller vad fan odlade jag? Odlade havre gjorde jag, alltså oat. Och utav det så fick jag ju halm och jag pressade balar gjorde jag. Så jag hade tänkt att jag skulle sälja dem. För man kan sälja balar tydligen när det är säsong så. Det är de här, ja, liksom balarna och sen har vi lite här så. Kommer inte exakt ihåg hur mycket det var, men var det left shift B man såg? Jag kommer fan inte ihåg vad menyn var nu igen, men skitsamma, det är lite balar i alla fall som tur så. Och sen om vi teleporterar oss till kohagen så så skörde jag gräs, eller jag slådde en gräs så. Så det är ju i silbunken här redo för fermenting, så jag ska nog ta och spola upp tiden och sen vänta tills det här blir klart och helt enkelt sen ta sälja av det här igen och sen får vi se hur lång timelappen blir så. Får väl se hur lång tid det tar, jag ska också ta och sälja balarna så kommer det bli en timelapp som sagt så ja. Ni som inte orkar kolla på det, ni kan kolla i slutet utav hur mycket pengar jag fick så. Återkommer jag snart. Jag kanske ska eventuellt så någonting igen så vinter eller ja, liksom vete eller något sånt så jag vet inte, men njut utav timelappen så återkommer vi i slutet utav videon. We'll be right back.
Så, men det var det. Jag ska inte ta och tråka ut er allt för mycket, utan jag tror att det blir lagom avsnitt på timer. Men nu delar jag upp den i mitten bara för att min musik inte räcker till att göra timelapse så. Så jag är jättelång, utan jag måste skaffa mer musik. Men ja, hur som helst, nu har vi i alla fall 23 000, och jag bestämde mig för att ändra ekonomin till easy istället för normal, för jag tyckte att det har tagit lång tid har det, så nu kör vi på easy, men vi har fortfarande resten på normal, så får vi se. Det kanske blir lite roligare, sen kommer ju lite mer watt tycker jag, för nu har jag liksom suttit här i 20 avsnitt, då har jag fan knappt kommit någonstans så. Så i jag vet inte om jag ska göra off-cam, men jag kommer nog antagligen, för jag kommer på, jag har ju i silon lite havre så. Jag ska ta säljare och sen ska jag sälja de här balarna off-cam, och sen har jag har huggit eller sågat ner träden längs fältet här, så de ska jag ta och sälja, så blir det off-cam, för det är ändå vinter och man kan inte göra så mycket så. Så jag tar och rundar av videon här, så får jag tacka er för att ni kollar på den här timelapsen, så hörs vi i nästa avsnitt. Så tack för idag, så hej så länge. Glöm inte bort att gilla, dela, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa avsnitt. Tack för idag, hej så länge.